6-5-4. Där gick staden. Mark Lutz tog spetsen direkt. Vi har Elling på en tredje plats. Stefan Polidor på en andra plats. Det här är ju grymt. Det är tätt, tätt, tätt. Alla kör disciplinerat. Snyggt kört. Naida var nummer 8 i kultar. Det var en Micke från Italien som var i kultacklad lite grann där, men upp på hjulna igen. Ja, vid de första tre nu står ställningen just för tillfället att den som är först över mållinjen av de här tre kommer att bli världsmästare. Och vi får hålla tummarna för att det blir en svensk. Jag får vara lite hemmakär här faktiskt. Men vi har fortfarande Mark Lutz på en ledning före Stefan Polidor. Och vi har Fredrik von Elling med den gula cykeln ut på rakan där på en tredje plats. Kom igen nu Fredrik, vi vill se där hamna i Lidköping där VM-guldet. Och det är ju tätt och Fredrik upp på andra plats. Härligt! Härligt kört! Och det är tufft som katten är det. Vi har fortfarande Mark Lutz i ledningen. Mark som tar hem där vinner han. Vinner Fredrik vinner han. Vinner Stefan Polidor där. Då vinner han. Det här är ju olidligt spännande. En och en halv minut kör de ska hålla på i 10. Ja, det är snyggt kört. Man ser ju, det här är ju riktiga proffs. Inte en vurpa ens. Fredrik von Elling närmar sig Mark Lutz. Fredrik har nerverna kalla nu. Lös det här för oss. Fredrik är riktigt snabb och hård på inbromsningen. Jagar Mark Lutz. De har en lucka till Stefan Polidor. Och Stefan är vilt uppmärkt med dem. Sinorna smörsning. Titta på Fredrik när han säger. 3, 2, 7, 5, 10, 8, 9, 6, 4. Man fick till det lite bättre ut här på depårakan. Fredrik jagar. Stefan Polidor är lite avhängd. Och där var Fredrik. Han gick för djupt in i svängen och tappade lite fart. Och Fredrik i kapp! Fredrik i kapp igen! Start nummer 4. Clark Moller har gett upp. Och Stefan Polidor börjar blanda sig in i fighten nu. Nu händer det grejer. Nu har vi de tre som kan slåss mot titeln i täten. Det kan inte bli bättre än så här. Inte ens Bergman kan regissera någonting som är bättre än det här. Jag tappar från Ellingen plats. Stefan Polidor är väldigt aggressiv i sin körning nu. Oj, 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 han kör ihop. Nej! Von Elling är nere. Det där var ju riktigt illa. Men han är uppe på hjulen igen. Det är lugnt än så länge. 6 minuter och 53 sekunder kvar. Och vi har Mark Lutz i ledningen. För Simone Nascosti från Italien. Simone som var så duktig förut också. Mark Lutz i ledningen fortfarande. Där gick Mark Lutz i kull. Det händer grejer. Stefan Polidor upp i ledningen. Nicholas Hamilton jagar. Fredrik var en kull också lite lätt. Men det är inte över än. Ja, Stefan Polidor i ledningen nu. Kommer Stefan att bli världsmästare? Nicholas Hamilton på en andra plats. Det är du igen. Vad var det? 6 minuter. Tredje har vi Mark Lutz. Positioning up to 4 minutes. Fredrik på en fjärde plats. 5, 1, 3, 10, 7, 8, 9, 6, 4. Stefan Polidor uppe i ledningen. Det här är sjukt spännande. Mark Lutz och Fredrik. Fredrik är på väg om. Fredrik var uppe på tredje plats och nosade. Och tar sig om. Snyggt kör Fredrik. Och Mark Lutz kraschar in i däcksbarriären. Fredrik är på tredje plats nu. Ska han ta sig vidare. Start nummer 9 går ner. Peter Kahler. Stefan Polidor i klar ledning nu före Niklas Hammerton.
Fredrik von Elling på en tredje plats. 5 minuter kvar, hälften kört. Det är så spännande som man vågar knappt andas. Mark Lutz ser ut att ha tappat sina chanser att ta hem det här. Marcus von Elling är alldeles och sniffar honom i bakhjulet. Marcus är på 4,3 efter redan nu till ledarna. Det här är skitspännande. Fyra komma fyra ifrån nu. Stefan Polidor fortfarande upp i ledningen. För startnummer 5 Nicolas Hammerton och startnummer 3 Fredrik von Elling. Von Elling har absolut inte gett upp än. 4 minuter kvar att köra. 4 minutes to drive. Positioning after 6 minutes. 2, 5, 3, 10, 1, 8, 7, 9, 6, 4. Fredrik von Elling är 0,9 sekunder från den andra platsen. Han åker starkt nu. Samtidigt som Stefan Polidor går över start och mål. Nicolas Hammerton över mål. Tätt full av Fredrik von Elling. Von Elling gör en attack nu. Kom igen Fredrik. Fredrik är så nära så det är löjligt just nu. Stefan Polidor i en ganska trygg ledning. Bara han inte gör något misstag. Gör han ett misstag kan von Elling fortfarande vinna VM. 3 minuter och 17 sekunder kvar. Polidor över mållinjen. Hammerton över mållinjen precis innan von Elling. Och Fredrik kan göra en attack och uppe på andra plats. Tappar andra platsen. Fredrik jagar. Fredrik får mycket bättre utgång på andra plats. Yes! Det här är vad ni vill se. Vilken fight det är de här två emellan. Bara de inte krokar ihop nu. Fredrik von Elling upp på en annan plats. Blir påkörd. Nej! Fredrik von Elling blir nerkörd och uppe på en andra plats igen. Härligt att se Fredrik. Kom igen, håll på hjulna nu. Hey, fan, ja, det var verkligen sportsmanship av Nicolas Hamilton som körde på Fredrik och släppte Fredrik. That's a gentleman. Nicolas Hamilton is a real gentleman. He brought down von Elling and gave the position back again. Real gentleman. No penalty. Vi har Stefan Polidor i en lugn ledning. Men titta om andra platsen. Där är det så tufft som det bara kan vara mellan Fredrik von Elling och Nicolas Hamilton. Ut på långrakan nu. Hamilton får en rejäl slapp tappa fart. Von Elling fortfarande upp på en andra plats. 1, 7, 6, 9, 10, 4. En grym fight de här två emellan. Von Elling håller fortfarande andra platsen för Hamilton. I en verklig lugn ledning har vi Stefan Polidor. Men fighten om andra platsen är inte avgjord än på långrakan. Von Elling har fått en liten lucka nu. Von Elling kör. Åh vad snyggt han kör. Hamilton han laddar så det skakar om framhjulet. Det är så nära en vurpa det bara kan bli. Von Elling gör ett klokt val i chikanen. Får en liten lucka. Det är 1,15 kvar att åka. Von Elling fortfarande upp på en andra plats. Och Stefan Polidor finns ingenting att göra så vill han inte göra ett misstag. Men von Elling drar ifrån nu. Han är iskall. Och vilken lucka von Elling har fått. Han har gjort ett kanonval. Det här måste vara snabbast valet alla. 5, 8, 1, 7, 9, 6, 10, 4. Von Elling i chikanen när det är 50 sekunder kvar att åka på en andra plats. Vilt jagad av Nicolas Hamilton. Von Elling gör en snygg omkörning. Varvningen håller sig åt sidan. Gör snyggt kört av varvningen. Von Elling fortfarande en liten ledning över långrakan. Kom igen Fredrik. Play it cool. Åh, Fredrik är hårt uppvaktad nu när de går in i chikanen. Håll undan nu. Håller han sig undan nu över mållinjen här så blir det riktigt bra. Och Stefan Polidor finns ju ingenting att göra.
Och vi har väl Stefan Polidor som världsmästare om jag inte vet fel ute. Oj, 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 oj! Vilken vurpa! Från Elin Lindén. Stefan Polidor in som första plats. Fredrik från Elin in på en andra plats. Det är grymt kört, Fredrik! Underbart! Ja.